En well, a video. En a video! <laughs> I detta avsnitt så kommer du få lära dig hur du kan sticka ut bland mängden som fotograf. Mitt namn är Gabriella Sotin och det här är showen som hjälper dig förvandla din fotodröm till en verklighet. och varmt välkommen hit! Du är helt på rätt plats om du vill utvecklas som fotograf och bli en lyckligare människa. Okej, det där lät lite fluffigt. Men vi ska snacka lite företagsutveckling vad gäller hur du kan sticka ut bland mängden. Det vill säga, varför ska en kund boka dig och inte någon annan på hörnet? Vi har fått in en fråga ifrån Katrin och frågan lyder. Hej! Jag vill så gärna bli fotograf men jag är så orolig för att jag inte kommer lyckas eftersom det redan finns så många fotografer. Hur kan jag sticka ut bland mängden så att kunder verkligen vill boka just mig? Det här är en jättebra fråga och det handlar alltså om hur du kan sticka ut bland mängden och det går att göra Även om det kryllar med fotografer där ute, don't let that stop you. För ja, låt oss först bara titta på vad som faktiskt är sant nu för tiden. Nästan alla har mobiler. Och väldigt många av de mobilerna är väldigt, väldigt bra. Det vill säga, mindre människor tror att de faktiskt måste anställa en fotograf. För de tänker ah, men jag har ju mobilen så jag kan ta bilder med mobilen. Men! Det här behöver inte nödvändigtvis betyda att de inte vill boka dig. För det här handlar om att du behöver utbilda dina kunder i att förstå värdet av dig som fotograf. Hmm. Så vad är det som du kan ge dem som de inte kan få med sina mobiler? Ett tips ifrån mig, framförallt som jag vill prata om i denna video är att du kan ge dem en upplevelse. För att en mobil kan inte riktigt ge en upplevelse. Och känslan som du kan ge dina kunder genom hur du bemöter dem och hur du får dem att känna, det är ditt S. Med andra ord, försök inte tänka allt för mycket på att du bara måste bli en bättre fotograf i form av att ta bättre bilder. Börja fundera istället på vad är det som du kan ge i ditt varumärke, i ditt koncept, i hela upplevelsen som gör att kunden känner ”wow”. Det här är vad som kommer göra dig unik. Så, några praktiska exempel med detta. Vi säger att du är en barnfotograf. Och det är dags för själva fotograferingen. Vad är det som kunden förväntar sig när de bokar en barnfotograf? Kanske att ni möts i parken och du kommer dit med din kamera och du tar några bilder som en helt vanlig fotografering. Det som du behöver fundera på är hur kan jag överträffa förväntningarna så att kunden känner Wow! Det här vill jag ska vara ett stort mål som du har. Hur får jag kunden att säga ”Wow!” genom varje steg i upplevelsen? Så tillbaka till själva fotograferingen. Vad kan du göra för att kunden säger säga ”Wow!”? Ett tips exempelvis, som jag vet att några fotografer har provat, som alltid har genererat glada mammor och glada barn, är att du tar med en sån här chokladmedalj. Så att när du leker med barnen och fotar barnen och busar och tävlar med dem så kan de sen efter fotograferingen få en sån här jättefin chokladmedalj. Det här är bara ett litet extra. En liten mm, nugget, en golden nugget som gör att de känner åh det där var faktiskt riktigt häftigt. Någonting annat som du kan ta med dig under själva fotograferingen är exempelvis såpbubblor som du kan leka med barnen med. Jag brukar själv brukar ta med mig, jag brukar, jag brukar. <laughs> Jag brukar själv ta med mig heliumballonger. Det tycker jag personligen blir jättefina bilder och det brukar ofta skapa en wow-faktor. Om vi fortsätter framåt då, efter själva fotograferingen. Vi säger att du har en bildvisning. Det här innebär alltså att kunden antingen kommer hem till dig eller din studio eller att du går hem till dem. Det är alltså en fysisk möte där kunderna får se sina bilder för första gången. Vad är det som kunde förvänta sig under bildvisningen? Ja, att de kommer in i studion, sätter sig ner och ser på sina bilder på en dator. Men det de kanske inte förväntar sig är... Vadå? Hur kan du skapa en wow-faktor här? Någonting som jag själv brukar göra är att när de kom in så brukar jag ha hela rummet, lite dämpad belysning, tända ljus, lite spamusik, chokladdoppade jordgubbar, champagneflaska. Mm, är du med på vad jag menar? Det skapar en wow-faktor! Så du behöver alltså fundera på vad kan du göra för att kunden verkligen ska känna vilken fantastisk upplevelse? Även under själva leveransen av produkter, istället för att bara skicka dem eller bara lämna dem, så kan du dyka upp personligen, knacka på dörren med en stor bukett blommor, en chokladask och kanske ge dem någonting extra. Det skapar också en wow-faktor. När du har sammanställt en lista på allting som gör dig unikt, som du vet att din kund kommer få vara med om. Då kommer det här dels öka din självkänsla för du kommer börja känna att hm, det är faktiskt ganska coolt att bli fotad av mig för jag ger dem så himla mycket. Men en riktigt cool grej är när du har haft din första kund genom den här upplevelsen. Och vi säger även om du har svårt att få kunder just nu. Vi kommer prata om marknadsföring i ett annat avsnitt. Men Börja med att ta några portfolio-kunder, det vill säga som du ger gratis, bara för att få in någon genom dörren. Och sen så kan du alltså göra hela den här upplevelsen med dem. Och gör det här riktigt bra så kommer de sen börja skryta om dig för sina vänner. Det här är ett ypperligt, ypperligt sätt att generera fler kunder. Som sagt, vi kommer prata om det i en annan video. Men syftet är alltså att du ska göra någonting som verkligen får kunderna att känna Wow! Det här var helt fantastiskt! och vad hon är speciell! och det här har jag inte sett någon annanstans! Det här är verkligen en unik upplevelse. Det är hur det sticker ut bland mängden. Så nu, min vän, vill jag höra ifrån dig. Är det här någonting som du redan gör? Har du redan stickit ut bland mängden? Skriv gärna en kommentar här nedan så kanske det är just din historia som peppar och inspirerar någon annan. Glöm nu inte att du kan ladda ner en liten digital gåva ifrån mig. Klicka här nedan så kommer du till en sida där du kan ladda ner någonting som kommer hjälpa dig ännu mer med just att sticka ut bland mängden. Tyckte du om detta avsnitt så får du gärna like it. Och om du ännu inte redan har gjort det, se då till att prenumerera, subscribe. Join oss nästa gång där kommer du lära dig någonting spännande som jag tror att du kommer älska. Men tills dess vill jag ge dig en jättestor kram och jag uppskattar dig. Mua! För att jag vill så gärna